Välkomna ska ni vara till Opinion Live. Ikväll så ska det handla om det här. Det där ni hör nu är ju den enda godkända salmen som man kan ha på skolavslutning i kyrkan. Men nu är det en församling i Lidköping som har fått nog av skolans krav på att slopa allt religiöst innehåll. Och det blir debatt om detta ikväll. Vi har samlat Marcus Birro här, vi har präster, lärare, föräldrar. Så missa inte det. Och lite senare så ska vi ta oss upp till Kiruna också. För varje vår så blossar det upp en stor konflikt. Det är mycket känslor involverat. Det handlar om skoterförbud på fjället. Eftersom renarna behöver betesro när de kalvar. Och det finns ju då kritiker som menar att det här handlar om att politikerna tar för mycket hänsyn till renägande samer. Så vi har samlat renägare, politiker, skoteråkare där uppe. Missa inte det. Men nu, skolan och kyrkan. Ja, skolavslutningarna närmar sig med stormsteg. Den här debatten brukar också ske varje år. Men nu är det en kyrkoherde i Lidköping som har tagit ett unikt beslut. Och det är alltså att porta skolorna från kyrkan på grund av att de vill styra innehållet och inte ha något religiöst innehåll. Marcus Birro, välkommen hit. Vad säger du om det här beslutet? Gjorde församlingen rätt? Jag tycker det. Jag vet inte riktigt om jag delar att man liksom portar, ni får inte komma. Utan man har väl haft en dialog med skolan, tror jag, och säger det. Att okej, vi är en kyrka, vi är inte vilken lokal som helst. Här så förekommer ordet Gud. Det är en del av hela kyrkans idé. Tycker ni inte om det så kanske ni ska vara någon annanstans. Och jag kan känna en viss sympati för det beslutet faktiskt. Mm. Tara Tuana, vice ordförande Humanisterna, välkommen du också. Tack. Ja, vad säger du om det här beslutet? Man säger då att man tycker att skolan detaljstyr för mycket och att man ändå är Guds hus. Mm. Ja, alltså att barn skulle ha skolavslutning i kyrkan eller inte vara i kyrkan, jag tycker det är ett lyxproblem. Mm. Att våra elever helt enkelt ska ha skolavslutning i kyrkan, det är det minsta, knappast är det problem med det är religionens inflytande i världen. Och det är ju så att skolan helt enkelt får själva bestämma hur det ska utformas skolavslutningen, och de ska bestämma innehållet, hur det ska avsluta, för det här är ju så ett tillfälle för barnet helt enkelt, att barnet får ta farväl av varandra, av läraren, och det är ett tillfälle också för att de ska glädjas också av den här tidpunkten, att de ska ha en god tid tillsammans, och det ska ju inte religiösa predikanter predika i kyrkan och barnen får höra det Guds ord. Mm. Det är ju helt enkelt, skolan ska det vara fri från all religiösa inslag. Och räcker det inte med den här att själva kyrkan är en symbol i sig? Måste man fylla den med ett religiöst innehåll när det gäller skolavslutningarna? Vad tycker du? Men alltså, kyrkan är ju en helig plats. Mm. Och är det någonting som den här tiden och det här landet som vi lever i saknar och har ganska dåligt med, så är det ju heliga platser. Och låt kyrkan vara en helig plats. Jag har lite svårt att se hur man kan bli så vansinnigt upprörd över de här tre orden som är Gud under en eftermiddag eller en förmiddag innan de här barnen ska springa ut på sitt sommarlov, om att få en välsignelse, eller kanske någon av de här fina sångerna som finns i psalmboken, om de sjungs och det finns Gud med där. Den här liksom frigjordheten som då ska på något sätt känneteckna Sverige 2019, eller så fort det kommer till Gud och tro så blir folk skitängsliga och väldigt nervösa och väldigt stissiga och vill in och peta. Och jag tycker att det är, låt kyrkan få vara kyrka, låt barnen komma dit under en förmiddag och får de höra Gud, så jag tror inte att det kommer sabba hela livet för dem om de får en välsignelse av Gud med sig. Jag tror det till och med kanske, vem vet, det kanske kan vara någonting bra. Det är ju Skolverkets direktiv, ska vi säga nu, att som skolan ska följa, med ingen bön och ingen trosbekännelse, ingen välsignelse och så, bara så att vi vet. Ja, så här, det är inte hela världen om man får höra Gud nämnas eller en extra psalm. Mm. Det får man inte glömma, att skollagen förbjuder helt enkelt alla religiösa inslag i skolan. Det är det första. Och det blev ju ännu mer tydligare den nya skollagen trädde i kraft för några år sedan. Och det är väldigt viktigt att staten respekterar barnens religion och övertygelsesfrihet. Skolan ska vara
fri från all konfessionella inslag. Skolan ska det vara helt enkelt en plats för barn. Att de skulle helt enkelt tänka kritiskt. Att de ska vara för sig själva. Att de skulle välja och välja bort också tro. Skolan ska det vara helt enkelt ge möjlighet, ge kunskap till barnen för religioner och att känna till andra religioner. Jag tycker att skolan... Men det där är ju ingen, alltså, du är ingen fritt tänkande, sund människa med sitt hjärta och sin hjärna i behåll som kan argumentera emot det. Jag tror dock inte att liksom den här, att tänka fritt, att tänka själv, att uppmuntra som skolan har som uppgift, att det sabbas av en förmiddag i skolan i början av juni om man sjunger en psalm. Det är liksom ingen religiös indoktrinering det handlar om. Det är liksom inte någon Åke Gren som står och mässar i 4 timmar, du vet, och bankar in grejer 2 gånger i veckan. Utan det är en tillfälle, det är ett tillfälle, det är en stund, det kanske är 2 sånger, det är ett ord om Gud. Och genast får alla de här ateisterna, humanisterna och även en del kristna andra får panik över det. För mig är det fullständigt obegripligt. Men alltså Marcus, jag förstår inte riktigt varför just att vi ska särbehandla en religion. Vi lever i ett samhälle, mångkulturellt samhälle. Då måste vi respektera alla religioner. Staten och kyrkan har separerat sig sedan 2000. Varför ska vi ge särbehandling om plats bara just för kristendomen? Att varför barnen ska behöva höra Guds ord? Har du tänkt på det? Att det finns ju i vårt land människor som har flytt från andra länder, som flytt på grund av religiösa förtryck. Vi har ju också människor i Sverige som växt upp i starka religiösa miljöer, som kanske i vuxen ålder som har känt sig fria från religioner. Och vi har ju också människor som jag som inte tror på Gud. Och varför just den här dagen som är det för barnen, för skolan, ska vara helt enkelt religiösa inslag ska det vara med? Jag har stor respekt för det, och jag vet ju mycket väl om att det kommer människor som flyr religiös förtryck. Många av dem hittar ju sin fristad i kyrkan, till exempel. Det får man inte heller glömma. Kyrkan är ju en fristad för väldigt många människor som kommer från andra typer av religiös förtryck till Sverige. Det är det ena. Sen så har jag ju, alltså, jag tycker någonstans fortfarande, liksom som var inne på innan, om det finns den här heliga platsen, om man vill vara i kyrkan, det är den här lilla stunden, då har jag har svårt att se varför man blir så vansinnigt upprörd över det. Jag tycker att det är en... I så fall skulle man också kunna säga så här, att alltså, svenska flaggan hissas ju vid vissa tillfällen. Den är också en religiös symbol i någon mening, som det är ett kors och så vidare. Jag vet att du har sagt något om fotbollsplan. Du gjorde någon referens att man hör... Ja, du är väldigt mycket inne på fotboll. Ja, att man hör värre saker på fotbollsplanen än i kyrkan. Ja, men det finns ju exakt. På en fotbollsmatch så hör man ju massa fruktansvärda saker. Det finns andra tillfällen. Det finns ju, alla vet ju vad ungdomar riskerar att möta på internet och på en massa andra ställen. Vuxna människor som beter sig vedervärdigt. Det finns värre saker att reagera på än att höra Gud välsigna dig från en präst. Men är det farligt? Jag tänker att man kan se det som en del av ett... Många menar att det är ett kulturarv mer än något annat, traditioner. Att det är därför man skulle kunna sjunga en extra psalm eller så. Men alltså, skolavslutningen, vi får inte blanda det, liksom, människor som kommer och söker sig till kyrkan. Det kan de göra alla dagar på året. Det är ju liksom inte förbjuden. Men vi pratar det lite... om barn. Jo, men på dig låter det som att det är någon sån här, du vet, någon regnpinande sån, du vet, junidag där man piskar ungdomar och ska släpas in i en kyrka. Det är ju någonting som många ser fram emot, många som har varit men med om det. Men ser inte det ett problem att barn ska sitta och då blir det helt enkelt från få höra det en präst som pratar om sin Gud. Du tycker det är okej att ett helt enkelt barn som inte tror helt enkelt på religion eller liksom det var liksom har en annan religion som får höra det kristendomen. Nej, men om det var fan Alexanderguden liksom, exempelvis, någon som kommer och spottar i gröten och låser in barn eller indoktrinerar och pratar om Gud varenda dag, 4 dagar i veckan på schemalagd tid. Det här handlar ju om ett enda tillfälle precis innan skolavslutningen där de här barnen då utsätts för kanske 3 bokstäver Gud. Detta det är liksom mest revolutionära ordet som finns i Sverige 2019 snart. Det är att vara kristen, att nämna Gud. Det är liksom, det är nästan en rebellisk handling i någon mening. Jag har svårt att se att det är en sån stor fara för dem. Alltså det är det, faran finns ju för att vi indoktrinerar våra barn. Att vi ensidigt helt enkelt printar in våra barns hjärna. Men man indoktrinerar inte barn kan... genom att... Jo, men du måste ju förstå att det är religionen vi pratar om. Det är det guden. Och det är det särbehandling av kristendomen enbart som man ska prata om. Den kristna tror har en särbehandling men i Sverige. Jag förstår inte varför... Är det, och om det är så att det är brist på lokaler, varför kyrkan som är alltid står för öppenhet och inkludering men kan inte liksom men låna skolas, ut helt menar enkelt du att en menar du att en skolavslutning med konfessionella inslag, om det skulle vara om psalm eller prästen skulle säga Gud, är det en indoktrinering av svenska barn?
Ja, men alltså det är det, frågan är varför ska vi ha det? Det här är det en dag, glöm inte det. Det skulle avslutningen är det för barnet till sommaren och framtiden. Det är där vi ska ju försöka. Varför kan ni inte helt enkelt kyrkan låna ut lokalen massa till barnen? Ska vi går till Guds hus tänkte jag säga. Men vi går till prästerna en liten stund så kommer jag tillbaka hit igen. Lars Gårdfält, du är präst i Masthuggskyrkan. Många känner, du har också varit engagerad i Feministiskt initiativ för några år sedan. Vad tycker du om det här beslutet man tog i Lidköping? När jag hörde om det så tog jag mig för pannan. Alltså, jag kunde knappt tro att det var sant. Jag har ju förståelse för om en skola vill välja att inte ha avslutning i kyrkan. Mm. Men att kyrkan liksom aktivt säger att nej, kom inte till oss. Liksom. Som om kyrkans problem var att vi har för mycket folk som väljer in. Ni behöver fler som kommer. Nej, men problemet är liksom inte att... Det är tvärtom. Vi ska ju välkomna, sträcka ut en hand. Ja. Och som du sa, jag är präst i Masthuggskyrkan. Det är ett av Sveriges mest besökta turistmål. När kryssningsfartygen lägger till här i Göteborgs hamn så åker turistbussarna första stoppet. Det är uppe där, fin utsikt vid Masthuggskyrkan också. Ja, och sen så kommer de in i Masthuggskyrkan. Så i morse när jag hade min morgonmässa så stod det 8 turistbussar där. Mm. Och hundratals turister inne i vår vackra kyrka. Och det är ju inte så att jag på något sätt känner mig kränkt över att jag inte får gå fram till de där turisterna och säga Gud välsigne dig eller nu ska vi be Fader vår tillsammans. Utan det är något men känner du aldrig... att de vill vara i men vår känner kyrka. Du inte att du är ändå präst för att du tror på Gud och du vill predika? Ja, och det gör jag ju. Ja. Det är ju så att det är inte, efterfrågan är inte så stor så vi måste ha mässa 24 timmar om dygnet. Utan vi hinner ha våra gudstjänster där vi pratar om Gud, där vi förvaltar sakramenten. Så att vi hinner dessutom ha turister som kommer in och vi hinner dessutom ha skolavslutningar utan att vi behöver prata om Gud. Ja. Och dessutom så är det ju så att vi har ju triumfkrucifix och vi har bilder på helgon och jungfru Maria. Och det är ju inte så att när det kommer... turister eller en skolklass och då vi inte ska förkunna att vi då hänger svarta skynken över dem. Utan... Om en skola skulle vilja det, vad skulle du säga till dem då? Att vi hänger över det? Ja, nej men alltså den frågan kom ju inte upp ens. Nej, men om den skulle komma upp då, vad skulle du säga då? Nej, men den frågan kommer inte upp. Ja, men om den skulle göra det då? Nu svarar du lite som en politiker. Måste jag pressa dig lite här. Skulle du kunna tänka dig att göra det just för att ha skolavslutning? Eller finns det en gräns, menar jag, även för dig? Ja, alltså... Nej, jag är inte säker på det faktiskt. Det beror på... Jag är uppvuxen på landet i Värmland och där finns det inte hur många stora, fina lokaler som helst. Och där är ofta kyrkan den största lokalen och det kan hända att... Om de argumenterar väl för att det skulle fungera. Okej. Okay. Hur tänker du om det då? Björn Gusmark, du är präst i Solberga församling i Kungälv. Yes. Skulle du kunna tänka dig också samma sak? Att hänga över ett kors? Nej. Fast det händer ju inte. Nej, jag tänker att det första man ska säga är att skola och kyrka samarbetar på en mängd platser i vårt land. Mm. Oftast funkar det jättefint med liksom kloka... beslutshavare som hittar vägar att samarbeta. Så att, vad tycker du om beslutet då som Lidköping tog? Det är nej, jag kan beslut, förstå alltså. Det. Jag tänker att i vår tid, i den här mångkulturella tiden så kan det bli de här intressekonflikterna. Kyrka och skola har väldigt olika uppdrag. Och jag är intresserad av hur vi kan nyorientera oss. Jag känner egentligen inget behov av att försvara gamla fina traditioner eller så, utan vi kan kyrka och skola mötas på ett bra sätt i vår tid, till gang för eleverna framförallt. Men är du inne, jag tänker så här, som Marcus sa, så här, ja, men, nu hörde vi den blomstertid, för det är ju en godkänd psalm. Men skulle du vilja ha fler psalmer på skolavslutning, eller tycker du att det är... Nej, men alltså, ska man ha skolavslutning så måste kyrkan få vara kyrka, så är det ju. Två stycken storheter i vårt land, skola och kyrka, möts, så måste det vara med respekt för varandra. Det är så jag förstår att man nu inte upplevde kyrkan uppe i Lidköping att det var, utan det var ganska ensidigt. Men en respekt för det, du menar att man måste ge och ta, så nu måste få blanda in lite Gud? Ja, vet att skolan har sin agenda och kyrkan har sin och så. Mm. Men sen vill jag säga också ett kyrkligt perspektiv, för kyrkans uppdrag är att förkunna Jesus, att människor ska komma till tro och så.
Och hade det varit så att det här att öppna upp och själv backa tillbaka och liksom tona ner det här, att det hade varit en väg till framgång, så hade jag varit den första att välkomna det. Men det är inte det. Tittar man på forskning som bedrivs av kyrkor liksom, som växer ut i världen, så är det de som lyckas med det här med att både ha låga trösklar, både vara välkomna och sen väldigt tydliga med tron. Ja. För det låter som ett väldigt diplomatiskt jobb. Jag vet inte hur ni har det i Solberga, men i Masthugget, vi har, trots att vi har så otroligt mycket turister, så hinner vi fira gudstjänster flera gånger i veckan. Begravningar, bröllop, dop. Och vid dop och bröllop och gudstjänster får till och med turisterna komma in. Vid begravningar får de det inte. Och nu i somras så vigde jag ett bögpar där det kom 300 kinesiska turister in där och storögda filmade med sina iPhones. Ja. Då skulle du varit med, Björn. Ja, absolut. Och det, då var det inte så liksom att jag avbryter bögbröllopet och säger: hallå, hej alla kinesiska turister. Ni är väl med nu och be Fader vår här? Nej. Utan de visar ju någonting, ett intresse för vår kyrka när de kommer. Och likadant när skolan kommer liksom. Ja. Det är ändå att man visar ett intresse. Ja. En poäng där att bara att få in kidsen i kyrkan kan vara liksom, en inkörsport. Jag menar inte att det börjar med Man har ju Mariana och sen blir det... Det var inte den liknelsen, men du vet. Nej, okay. Nej, men det är klart att det finns ju många poänger där. Och det är ju som det nämns. Det är ju inte så många som går i kyrkan. Men som också nämns så tror jag inte att man ska slipa trösklarna så pass att man inte är i en kyrka längre. Jag fattar inte den här liksom självförnekelsen. Det är som att man håller på ÖIS då. Va? Det kan man ju tycka om man vill. Men det gör så kan man ju då säga liksom att men här är vi ÖISare, och så kommer en blåvitt in och säger men jag tycker att det ska vara blåvitt, men vi är ÖIS här. Fattar du? Vi tror på, det här är vad vi tror på. Det här står vi för. Det här är vårt kors, det här är vår Jesus, det är vår tro. Du kan ju inte backa undan allting, för då är du ju inte i kyrkan längre. Vi har massa bra publikröster, så jag tänkte turnera den lite. Mansour, du är förälder och du är också muslim, så du har en annan tro. Vad tycker du om skolavslutningar i kyrkan? Jag tycker inte att det är några konstigheter med att ha skolavslutning i kyrkan. Och jag skulle jättegärna skicka min son till skolavslutning i kyrkan. Självklart så länge det inte sker någon religiös påverkan eller inslag i skolavslutningen då. Så du tycker det är bra som Skolverkets direktiv är att absolut. Det är en psalm, men det är inget mer... Självklart. Och sen tycker jag att för omväxlingens skull så tycker jag gärna att man kanske borde också ha skolavslutning i moské utan några religiösa inslag också. För det skulle också bygga broar, minska fördomar och så vidare. Och som medlem i det muslimska samfundet så välkomnar alla skolor att hålla sina skolavslutningar i moskéer. Säger någon det? Skolavslutningar i moskéer också då? Ja, varför inte? Ja, det hade varit något. Det vore något faktiskt. Att det är bara så länge det finns inte religiösa inslag. Absolut. Skulle du vilja ha lite religiösa inslag då? Eftersom du vill ha det i kyrkan? Jag hade inte haft några problem att skicka mina barn dit. Nej. Även om det blev religiösa inslag, menar jag, även i en moské på en avslutning? Ja, kanske. Jag vet inte. Jag kanske har fått gå i förväg och kolla och lyssna lite. Okay, och sen skicka barnen. Ja, men då visar du att hur traditionell du är. Jag skojar ju lite. Det är klart att man skulle få gå. Henrik, du är lärare. Vi pratar om skolan här. Ja. Så jag tänkte höra med dig. Är det bra att skolan har ju stränga regler ofta. Vad säger du? Är det bra att ni har det? Jo, men vi upplever ju att det som Skolverket säger är någonting som vi måste följa. Och det finns ju ett inneboende problem i kristendomen och även i andra religiösa övertygelser också. Att det är ett starkt missionerande budskap i de här i några världsreligioner. Och det är ju antagligen det som Skolverket har i ryggen när de säger att det ska vara icke-konfessionellt. Och det gör ju att vi vill ju följa de reglerna som gäller. Sen är det ju alltid viktigast att barnen får en fin skolavslutning. Och på mindre orter, som ni pratade om tidigare, i Värmlands landsbygd, så är det klart att där kanske kyrkan är den bästa lokalen. Men då är det väldigt noga med att då är det blomstertiden kommer och sen är det bra med det. Det ska inte rekryteras. Nej. Vi har en Men rekryterar man verkligen barn genom att, alltså jag tror du att man gör det på riktigt? Nej, men jag är ändå rädd att det finns det här inneboende budskapet. Jesus säger till sina lärjungar att gå ut och sprida det kristna budskapet, skaffa nya medlemmar, och i och med att man har en sån grundtanke inom kristendomen och även vissa andra också. Så det vill ju flera andra religioner som har också framförallt islam också. Ja. Men och i och med att man har det budskapet inom religionerna så är det problematiskt. Ja, okay. Robert, du är också förälder. Nu har du vuxna barn. Ja, så att kanske men du ser en fara, vet jag, med att skolan bestämmer för mycket över kyrkan.
Jag ser en fara i detta i och med att allting som en, alltså kristendomen, tradition som ju är i det landet 1000 år, du nämnde flaggan och grunden till vår moral, etik, humanism, bland annat det du ser representera sig. Och det är en grund som vi håller på att nagga hela tiden och ifrågasätta. Det är väldigt modernt i Sverige att man ska tycka och göra en statement. Jag undrar hur mycket är det föräldrar som gör en statement att hålla på och säga att du får inte gå dit för du blir indoktrinerad. Då, va? Mm. Och budskapet är... majoritet av svenskarna, väldigt, väldigt många, vill ju ha skolanslutningarna. Budskapet är ju kärlek, solidaritet och kamratskap. Liksom, jag tycker inte det är något farligt. En annan viktig sak, om jag ska börja säga så här, två saker till dig, är att svenska skolan är inte sekulariserad. För det finns symboler, man bär en kors om man vill, man har en slöja, man har olika rätter på grund av religionen i matsalen. Du pratar om turister och turister kommer till Massvets kyrka, jättevacker kyrka, men de säger till dig, du får inte säga God bless you till mig. Det gör de inte. Men däremot Skolverket vill ha det, men de vill ha påpeka hur du ska göra. Och jag tycker antagligen det här som händer där i Lidköping, det är att man gör en markering. Att så är det i kyrkan, ja. Acceptera det eller... Det låter som vissa tycker att det finns en beröringsskräck, men du skulle förklara då... Absolut. Vad det är du... I den här diskussionen är det väldigt viktigt att man inte skiljer, att man ska skilja helt enkelt på att vara i kyrkan och att få religiösa inslag i skolavslutningen. Det är två stora skillnader. Jag är ju inte emot att barn ska bara ha skolavslutning i kyrkan. Det är helt okej. Men det ska det vara helt fri från religiösa inslag med anledning av det som jag nämnde tidigare. Och dessutom, vi lever i ett sekulärt samhälle. Majoriteten av svenska befolkningen så tror inte på Gud. Mer än 80%. Och om vi tittar också på våra ungdomar mellan 16 och 29 år, det är bara knappast 15% som tror på Gud helt enkelt. Jag måste fråga dig också då. Det är ju ett unikt beslut än så länge. Men kan du se framför dig att andra följer efter den här... Jag hoppas ju det i någon mening. Jag hoppas att det är en sorts rebellisk åtgärd även inom kyrkan, har man ju förstått. Liksom. Så jag hoppas att en kyrka får tillåtas vara kyrka och säga att okej, vill ni komma hit, då kanske det kommer ordet Gud över er. Liksom. Och då får ni kanske en välsignelse med hela sommaren som ni får trassla med. Ja, det får bli slutordet. Förlåt, prästen. Där ströp jag Guds ord, tänkte jag säga. Vi ska...